Astronauter. Genast föreställer vi oss en leende person i rymddräkt, men många djur offrade sina liv så att vi kunde utforska rymden. Belka och Strelka är legendariska gatuhundar som lyckades genomföra en omloppsbana runt jorden och komma tillbaka levande. Under förberedelserna för flygningen vande de sig vid gelémat, en trång kapsel, och tränades för att uthärda trycket i den vibrerande apparaten och centrifugen. Den 19 augusti 1960 startade Sputnik 5 framgångsrikt. Men under den fjärde omloppsbanan runt jorden började Belka skälla och slå mot kapsens väggar. Hon mådde illa av övertrycket. Det tog Belka och Strelka 25 timmar att göra 17 varv och täcka 700 000 kilometer. För en människa begränsades det första flyget till endast ett varv för att undvika överbelastning.